Hallå på er. Här sitter jag och har det bra med en kall framför mig. Den är väl förtjänt efter en lång arbetsdag. Vad jag också har hunnit göra lite grann idag, det är att spela in sista klippen till en synare av Gekos nya X2000. Den kommer nog alldeles strax finnas på YouTube. Jag ska bara orka klippa ihop materialet också. Men det satt här och reflekterade över när jag gjorde det var alla de här diskussionerna vi har i våra internetforum. Vad som är rätt och fel och framförallt kanske vad saker och ting ska heta och vad som är rätt benämning på ditt och datt. Det kan leda till enorma diskussioner. Den mest timida, godhjärtade gamla farbror kan gå totalt upp i limningen ifall man råkar använda fel ord för en del saker. Det finns en del andra diskussioner också som kan bli heta. Om vi låter oss börja med den här 2-räls-3-räls-debatten. Vad som är bäst. Och det kan leda till rejäla tonväxlingar. Jag förstår egentligen inte varför. Modelltåg är kul. Låt det vara liksom. Jag vet att jag brukar skoja med en del om det här med att de kör Märklin. Jag har vänner som gör det och jag brukar reta dem hela tiden för det. Men sanningen är den att jag började med Märklin själv. Det är inget fel på det. Det är precis lika kul med tåg i alla fall. Men när man tittar på den här modellen så för det första så är den ju utrustad med det som alla elektriska tåg har. Det vill säga strömavtagare. Eller heter det så? Kanske pantografer. Det finns de som har föreslagit andra namn på det här också. Kontaktorer har jag hört i något forum och det föll inte i så god jord vet jag den gången. Eller som en bekant till mig uttryckte det, elgrejerna på taket. Jag varnade naturligtvis honom för att gå ut i något forum och säga det. Man vet inte vad någon timid gammal farbror hade sagt om de hade gått upp i limningen eller något. Det heter strömavtagare din dumma jävel. Eller något. Jag vet inte. Men vad som skapar ibland ännu mera diskussion än dem, det är just den här. Är det här ett lok? Eller kallas det en drivenhet? Eller kallas det rent av en motorvagn? Jag är inte 100% säker på det faktiskt, men jag hör att de flesta uttrycker det här som en drivenhet. Och att det per definition är ett motorvagnståg, X2000 alltså. Och jag vet inte riktigt vad det är som gör det här till en motorvagn, men jag tror att en av förklaringarna är att det går att lasta in lite väskor här bak till. Några passagerare ser det ju inte ut att kunna åka i alla fall. Men okej, jag köper det. Men det blir en onödig diskussion. Alla vet vad man menar men ändå blir någon tillrättavisad över det här. Och så har vi naturligtvis den fantastiska diskussionen som uppstår när någon berättar om att de har ett digitalt lok som är DC. Ja, det är fel. Det är fel per definition. Men det intressanta är att alla måste tillrättavisa det på det istället för att svara på frågan. Ja, det är bara en reflektion. Jag tycker att det är fascinerande att följa med diskussionerna i våra forum ibland. Själv tar jag det med en nypa salt och med en nypa ro. Det värsta är bara att jag ibland kan råka förarga någon annan och det ska ni veta att det är aldrig meningen. Jag skulle ju bara önska att alla såg det som min vän Magnus. För honom är ingenting komplicerat. Kul med tåg, Magnus. Ja, så in i bomben. Hur kul då? Ja, det är en 10 av 10 möjliga. Ja. Det är fantastiskt kul. 2-räls, 3-räls spelar faktiskt ingen roll. För det är bara råkul. Det var bara en liten kvällsreflektion så här. Ha det så bra och kör försiktigt.